Buten som hamnade i Bacchus vingudens eländiga kvarter. Och han startade ju också ett ordenssällskap som heter Bacchi Orden. Där man var tvungen att bli sedd två gånger liggande i rensten, berusad och tankad. Så var man alltså medlem i detta förnämliga ordenssällskap. John Fredman, han var ständig medlem kan man säga. 1768. I midvinternattens tid, när rockkorn. Kameran så jag bara filmar lite vad som händer. Hur går det för dig? Hur är det för dig? Lägg upp. Ska vi göra några gamla? Fortfarande är en hel del kvar att göra. Här har vi Jon som sliter på. Alla kommer om en halvtimme. En halvtimme? Ja, kolla hur det ser ut i baren. Trevligt. Danger, still wants more. And I'm not all the hope.
Lugnet före stormen. Före stormen. Se på det, vad fin det är. Snyggt av det här i åktal alltså. Se på dig. The king. Jag har ingen koll alls på henne. Ändå filmar jag. Kan allihopa? Hej, jag är lite glad. Det finns ju där uppe. Jasmine? Kalkur, kan vi ta dubbla, lite dubbla omgångar hela tiden? Köket mår bra? Ja. Perfekt. Kallskänken. Yeah.
klaras. Men med en Sony PlayStation eller PSP-handlar så rycks jag upp och blir lite mer framåt. Så tack så jättemycket för det. Kvällen fortsätter precis som du sa, en trappa ner, en två trappor ner, nere i underjorden här i Gamla stan. Mycket, mycket läskigt är det. Det är Gamla stan det här. Är den säker i Gamla stan? Jag tror det. Det kan bli ganska bra fart. Och som du sa också, mycket riktigt, så är jag här för att roa och försöka oroa också. Jag kommer att vara diskokej med de här. Och fokuset kommer att ligga på 70- och 80-talsmusik. Så häng med trappa ner,